Jag skulle gärna använda Bennys beskrivning av boken, för den passar så väldigt bra. Han säger att min bok är fluffig, rufsig och människovänlig. Jag tycker det är en enormt bra beskrivning på boken. Anledningen till att jag började jobba med ABBA, det var faktiskt att jag var tillsammans med en kille som heter Lasse Welander. Han var gitarrist för bandet. Och Frida som jag fick kontakt med, hon visste ju att jag jobbade som maskör och perukmakare och kostymör. Så hon frågade om jag ville åka med 77 då till Australien. Och jag tackade ja. På en minuts betänketid tror jag. Boken innehåller historier från folk som var med, som har berättat för mig om sina minnen. Väldigt mycket privata bilder och texter. Och så är det dessa faksimiler då som gör att det är en scrapbook. Mina gamla kontrakt med Emma Telstar och brev och låtlistor och sånt där. Plötsligt så fick de en anledning att komma upp ur den här flyttlådan som jag har baxat runt i alla år. Det här är en av de första kläderna jag kom i kontakt med, var det som vi hade med oss 1977 till Australien. Det här är Agnetas kostym. Alltså hela den här Australien-uppsättningen tycker jag är skitsnygg, vitt och guld. Vi åkte iväg allihop, både tekniker och musiker, första svängen då till Australien och var inte riktigt förberedda på hur stora de var utomlands. När vi åkte in från flygplatsen till Melbourne så stod det folk längs hela vägen från flygplatsen in till stan. Och det har ju liksom aldrig hänt förut. Jo, Beatles har haft det så också. Det vi ser här är ett dressing room som det kunde se ut på turné 79 till exempel. Så här har jag ju verkligen tänkt att det ska vara i boken. Verkligheten rakt upp och ner utan omskrivningar eller försköningar. Genom de här turnéerna så har jag lärt känna abborna var och en för sig som egna individer. Så för mig betyder det jättemycket att de har skrivit varsitt förord. Annars hade de kunnat gå ihop om ett förord som de har gjort tidigare. Men jag är jätteglad för det. Känns väldigt ärligt och personligt uppriktigt. Det jag skulle vilja att folk får med sig efter att ha läst den här boken, det är att åka på turné och göra konserter. Det är ett resultat av väldigt många människors arbete. Det är verkligen en team effort. Men också skulle jag vilja att man fick med sig det här faktumet som vi som har jobbat med ABBA vet, hur bra människor de är och hur roligt det har varit att jobba med dem. Easy going, sansade, fötterna på jorden, trivsamma människor.